Laservalen. Säng. Och vi fortsätter med vi suger. Jag är inte ens dansen. Ett land som är ett antal. Jag är inte ens dansen.
Men, och de flesta låtarna som vi spelar här kommer finnas på den skivan. Och här är en av dem. Vad gör du i mitt päronträd? Utan mig.
I'm gonna make you mine.
Så får du ha en skön stund.